Jag håller på och monterar cykellås. Basta RB1201. Så ser det ut. Lite monteringsdetaljer. Här är cykeln, en barncykel. Låset ska sitta här. Något sånt så. Det finns två skruvar här. Insex som ska lossas på och så jag fäster låset här på den här sidan. Passa på insexskruven på den här sidan. Ja, den här brickan, eller vad man ska kalla det för, ska fästas på låset med de här skruvarna. Så sitter skruvarna på plats. Ja, jag får sitta med två skruv för att den här, var har vi den? Där. Den bottnar inte, den här skruven i mitten. Sen ska den här med plastskyddet på. Ja, då ska jag se om jag kan få på låset på cykeln. Passformen är väl inte perfekt direkt för det här låset på cykeln. Problemet jag hade var att jag hade vänt den här fel, brickan fel. Se till att den här infasade sidan är uppåt. Annars så bottnar inte skruvarna. I och med att det är en barncykel här så är det en liten cykel. Det finns inte så mycket plats här. Så att jag tog bort det här med plastskyddet. Kör utan. Då är det bara att skruva dit den här övre brickan. De där två brickorna först, små brickorna. Se så att jag får dem åt rätt håll. Mycket som ska åt rätt håll här. Kanske kvitta vilket håll de är åt. 8 mm muttrar. Det är det i alla fall. Ska låset sitta fast. Se om nyckeln, den är i nu. Nu är det låst. Så, och så vrider vi upp. Sådär. Jag har monterat och klart.